I Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Här är vi nu samlade till gudstjänst och fest i Uppsala domkyrka där två nya biskopar ska vigas till tjänst. Vi är många och vi är olika. Vi kommer hit idag som de människor vi är och med de tankar och känslor som kan uppfylla oss. Glädje och förväntan. Kanske oro eller trötthet. Kanske hopp och tillförsikt. Kanske frustration eller skuld. Oavsett hur det är just för dig idag, så vet att Gud alltid välkomnar oss med öppna armar när vi vänder oss till Gud. Vänner, Gud är här. Gud möter oss i bibeltexter och predikan, i sånger och i böner. Och i den heliga nattvarden får vi ta emot Jesus Kristus som utger sig själv åt oss. Låt oss börja vår gudstjänst med att lägga av oss det som blivit fel, det som vi faktiskt ångrar. Att vi gjort eller sagt eller tänkt eller kanske lätt bli att säga eller göra. Låt oss be bönen om förlåtelse. Gud, jag är delaktig i världens synd och bekänner nu inför dig den synd jag bär ansvar för. Förlåt mig i Jesu Kristi namn. Till dig som ber om dina synders förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag: dina synder är dig förlåtna. I Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Gud, vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Amen. Amen.
Helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Gud i höjden och frid på jorden bland människor som Gud älskar. Bortom alla stjärnor och skapar varje strå på jorden. Du skådar ner i nödens världar och är oss en fader Jesus Kristus, vår plåga bar du och tog vår skuld ifrån oss. Uppstånden är du alltid hos oss, evigt ber du för oss hos Fadern. Heliga ande, du förnyar jordens ansikte och ger världen liv. Du vittnar om syndares tröst och lyser oss hem till Fadern. Gud, du som råder over himmel og jord, og som har åbenbaret din herlighed, åbn vores øjne og hjerter, så vi i dine ord og gerninger ser din kærlighed. Det sker gennem din søn Jesus Kristus, vor Herre. Amen. Den gammaltestamentliga läsningen på andra söndagen efter trettonde dagen hämtar vi från femte Mosebok. Mose sade till hela Israel: när ni hade hört rösten ur mörkret och berget brann, kom ni fram till mig, alla stamhövdingar och äldste, och sade: Herren vår Gud har visat oss sin härlighet och storhet, och vi har hört hans röst ur elden. Idag har vi sett att en människa kan höra Gud tala och ändå förbli vid liv. Varför måste vi då dö? Denna väldiga eld förbränner oss. Om vi hör Herren vår Gud tala igen kommer vi att dö. Ty vilken dödlig varelse har förblivit vid liv efter att som vi har hört den levande Gudens röst ur elden.
går du fram och lyssna till allt vad Herren vår Gud säger. Tala sedan om för oss allt vad Herren vår Gud har sagt till dig, så skall vi lyssna och lyda. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Jeesust, kes oli tehtud pisut alamaks inglitest, nii et ta Jumala armu läbi kõigi eest maitseks surma. Nüüd pärjatuna kirkuse ja auga surma ja kannatamise pärast, sest Jumalale, kelle päralt on kõik ja kelle läbi on kõik, oli kohane, et ta teeks kannatuse kaudu täiuslikuks nende pääste rajaja, selle, kes viib kirkusesse palju lapsi. Så lyder Herrens ord.
hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Johannes. Kung ako lamang ang nagpapatotoo tungkol sa aking sarili, ang patotoo ko ay walang katotohanan. Ngunit may ibang nagpatotoo tungkol sa akin, at totoo ang kanyang sinasabi. Nagpadala kayo ng mga sugo kay Juan, at nagpatotoo siya tungkol sa katotohanan. Hindi sa kailangan ko ang patotoo ng tao. Sinasabi ko lamang ito para maligtas kayo. Si Juan ay parang maningas na ilaw na nagliliwanag noon, at kayo'y sandaling nasiyahan sa kanyang liwanag. Ngunit may patotoo tungkol sa akin na higit pa sa patotoo ni Juan. Ang mga gawang ipinapagawa sa akin ng Ama na siya ko namang ginaganap, ang nagpatotoo na ako'y sinugo ng Ama. Så lyder det heliga evangeliet. Efter val har Erik Eckerdal utnämnts till biskop i Visby stift. Fullmakten kommer nu att läsas upp. Genom val har direktorn för Samariterhemmet, teologie doktorn Erik Eckerdal, utsetts till biskop i Visby stift, vilket kyrkostyrelsen härmed bekräftar. Den tid kommer, ja, den är redan här, då alla sanna Guds tillbedjare ska tillbe Fadern i ande och sanning. Ty så vill Fadern att man ska tillbe honom. Gud är ande, och det som tillhör honom måste tillbe i ande och sanning. Hämtat från Johannes 4. Uppsala den 20 december 2022. På kyrkostyrelsens vägnar, Martin Modeus, ärkebiskop, ordförande, Helene Ottosson Lovén, generalsekreterare. Efter val har Marika Markovits utnämnts till biskop i Linköpings stift. Fullmakten kommer nu att läsas upp. Genom val har domprosten i Stockholms domkyrkoförsamling, Marika Markovits, utsetts till biskop i Linköpings stift, vilket kyrkostyrelsen härmed bekräftar. Jag läser ur Efesierbrevet 1:7.
I Jesus Kristus och genom hans blod har vi friköpts och fått förlåtelse för våra överträdelser. Så rik är den nåd med vilken Gud har låtit all vishet och klokhet flöda över oss. Uppsala den 20 december 2022 på kyrkostyrelsens vägnar. Martin Modéus, ärkebiskop, ordförande, och Helene Ottosson Lovén, generalsekreterare. Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Det här är en härlig dag, en vigningsdag, en festdag. En dag när vi manifesterar tro och hopp inför framtiden med hela den arsenal av festredskap som kyrkan är i besittning av. Kläder, musik, skönhet, bön, ord, mässa och så vidare. Det är verkligen en glädje att få välkomna er två som biskopar för era stift i vår kyrka och också i den världsvida kyrkan med era gåvor och era perspektiv och erfarenheter. De behövs och ni behövs. Vi behöver varandra. Det är en ständigt återkommande insikt i kyrkan över hela världen. Det krävs en viss sinne för humor för att gå klädd så som vi biskopar gör. Flashiga kläder och roliga hattar. Märkligt, men rätt så festligt faktiskt. Själv så kände jag faktiskt rätt så stor ambivalens inför de här kläderna när jag själv var nyvigd biskop. Men när jag tydligare började se hur den här färgprakten och just detta avvikande återkommer över hela världen, då började jag få förståelsen för det. Om vi hade haft en enhetlig kyrklig klädsel över hela världen, ja, då hade det säkert blivit en patriarkal västerländsk klädsel. Nu spretar traditionerna, men vi känner igen oss i det aparta. Kyrkan tar ut svängarna och låter festen och det lite burleska komma fram. Här går särart och enhet hand i hand. Det är som ett nyårsfyrverkeri. Poängen är det mångskiftande och färgglada, och det är mångfalden som skapar den vackra helheten. Brokigheten blir ett tecken på samhörighet. Vi låter oss inte begränsas av våra lokala eller regionala eller nationella sammanhang. Vi hör ihop över hela jorden. Låt tusen blommor blomma. Låt färgerna prisa Guds storhet. Nåväl, det här är ingen plädering för kyrklig ståt, utan det är minst lika mycket en varning. För Jesu varning i dagens evangelium, den är mer än tydlig. Vi blir så lätt hänförda av lampor som brinner och lyser, av det som sprakar och är spektakulärt. Men jordisk prakt brinner för en kort tid. Så är det också med kyrklig prakt. Den må vara ståtlig, och vare sig vi tycker om prakten eller inte, och här kan vi tycka olika, så har vi som är i praktens kläder kort varaktighet. Vår stund på jorden är kort, och vår tid som kyrkliga ämbetsbärare, den är ännu kortare. Om vi ska ha kyrklig prakt, så är det kanske mer för att dölja ämbetsbärarna och peka det som på det som verkligen är värt fest och glädje, på den Gud som ska ha allt vårt tack
och all vår hyllning. Varje gudstjänst, också vigningsgudstjänsterna, de är ju i grund och botten till för att fira Jesu uppståndelse och seger över döden. För att outtröttligen påminna oss om att detta liv är drivkraften i allt vi gör och är. Att ta emot det och att ge det vidare i tid och otid. Det är ingen tillfällighet att många församlingar avslutar gudstjänstens utgångsposition med orden ära vare Fadern och Sonen och den heliga Anden. Så kommer vi också att göra när den här mässan är över. Det är ord som är till för att föra bort uppmärksamheten från våra egna prestationer i gudstjänst och i liv. Det är till för att kortsluta den patriarkala underton som mycket väl kan gömma sig i den kyrkliga prakten. Och det är till för att påminna om den i vars namn vi gör detta. Kristus, som är grunden för vår tro, djupet i djupet, livet i våra liv, grunden för vårt mod och ärendet i alla våra många uppgifter och verksamheter. Så låt någon annan vittna. Det kommer Jesus tillbaka till hela tiden i dagens evangelium. Det är Gud som ska vittna. Och då måste vi släppa taget om oss själva och våra egna verk. Man ska väl inte märka ord för mycket, men det finns ett ord som används ofta i kyrkliga sammanhang som jag tycker vi behöver vara lite uppmärksamma på. Och det är ordet trovärdighet. Vi måste göra saker för kyrkans trovärdighet, hör vi ibland. Det tycker jag vi bör fundera över. Det kan tyckas vara petigt, men att göra saker för trovärdighetens skull antyder att vi gör det för att andra ska titta. Men så ska inte en kyrka handla. Kyrkan ska leva i trohet mot kyrkans Herre och i kärlek till medmänniska och skapelse. Trohet går på djupet. Längtan efter trovärdighet riskerar att hamna på ytan. I frågan om trohet ligger förhoppningsvis en längtan, en äkta längtan efter äkthet och en nyfikenhet på Guds vilja och medmänniskans behov. Om vi bekymrar oss över vårt yttre och om de intryck som vi gör, så kommer vi snart att gå vilse just i vår trohet. Det som är kyrkans kläder. Har vi dem för att skapa ett sken? Eller för att vi som personer själva ska träda i bakgrunden? Är syftet att pynta oss själva eller att prisa Gud? Till och med Jesus var noga med att påpeka att det han gjorde, det kom från Gud själv. Och det var i det som vittnesbördet låg. Inte i det sprakande blåset eller i det spektakulära. Kanske är det här någonstans som era valspråk möts. På svenska, lägg ut på djupet, respektive fatta mod, ge världen liv. I blicken som vänds mot djupet och blicken som vänds till medmänniskan. Inte för vår egen skull, utan för världens skull, med mod och kraft, för människornas skull och i samklang med den goda Gudens vilja. För denna värld som Gud älskar. Fjärran från det skulddrivna handlandet, fjärran från det självbespeglande handlandet. Ett verk i djupaste lojalitet med den kärlek som Gud älskar världen med. Och i lojalitet med den skapelse som suckar under kränkningar av livet. Vare sig det handlar om kränkningar av de ekologiska systemen, av skapelsens skönhet, eller av människans värde och värdighet. Eller självföraktets nedbrytande kraft i alla dess former. Vigningstjänsten, gudstjänsten, kyrkan. Ja, allt det vi gör, det spänner över livets helheter.
Vi tar ut svängarna och vi pejlar både den översinnliga lyckan och de fasansfulla djupen. Här har predikan sina drivkrafter. Här ur springer diakonin. Och jag måste säga att det är en kraftfull markering från kyrkan att diakonatet är en del av vigningstjänsten. Det är ingen frivillig tilläggsaktivitet utan en del av kyrkans identitet. Trohet till Gud och trohet är det fantastiska och underbara ansvar som det handlar om att vara människa. Och trohet mot de gåvor som Gud har gett dig, från djup till yta, för att världen ska leva. Med hela vårt hjärta, med hela vår själ och allt vårt förstånd. Så blev det då ett vittnesbörd av dagens verk? Ja, kanske. Gud vet, inte vi. På kvällen när dagen är slut och arbetets kläder är avlagda. Vare sig det var de som var spektakulära eller de vardagliga. När händerna knäpps till aftonbön, då överlämnar vi oss med hela själen, hela hjärtat och hela förståndet. Så här blev det, Gud. I ditt verk ville jag gå, och det vill jag imorgon också. Men nu vilar allt i din försoning. Oh.
Kyrkan är Guds folk, Kristi kropp, ett tempel av levande stenar där Kristus är hörnstenen. I detta Guds folk, där vi alla genom dopet är kallade att föra ut evangelium i hela världen, har biskopen ett särskilt uppdrag. En biskop ska ha tillsyn över stiftet och församlingarna och bära ansvar för att Guds ord blir rent och klart förkunnat, sakramenten rätt förvaltade och barmhärtigheten utövad efter Guds vilja. En biskop ska viga och visitera, uppsöka, rådslå, lyssna och besluta. Och i allt biskopen gör styrka Guds folk i kallelsen att tyda tidens tecken och vittna om Guds väldiga gärningar för allt skapat. En biskop ska i sitt ämbete leva som Kristi tjänare och vara en herde för Guds jord. Med vaksamhet och klokhet ska biskopen tjäna enheten i Kristus till kyrkans uppbyggelse och förnyelse i anden, så att Guds kärlek blir synlig i världen. Åt er ska nu anförtros uppdraget att vara biskop. Möt era medmänniskor med varsamhet och aktning. Sök Guds viljas väg tillsammans med dem och sträva efter att låta tro, lära och liv bli ett. Vill ni i Guds den treeniges namn åtaga er uppdraget att vara biskop och utöva detta så att Gud blir ärad, kyrkan uppbyggd och Guds vilja förverkligad i världen? Ja. Vill ni stå fasta i kyrkans tro, försvara den och tillse att Guds ord blir rent och klart förkunnat, så som det är oss givet i den heliga skrift och så som det är omvittnat i vår kyrkas bekännelse, och att sakramenten blir rätt förvaltade? Ja. Vill ni i er tjänst följa, upprätthålla och värna vår kyrkas ordning och främja enheten i Kristus? Ja. Ja. Vill ni leva så bland människor att ni blir ett vittne om Guds kärlek och om försoningens hemlighet? Ja. Bekräfta nu inför Gud och i denna församlings närvaro era löften. Jag, Erik Eckerdal, vill med Guds hjälp och i förtröstan på Guds nåd leva enligt dessa löften. Jag, Marika Markovits, vill med Guds hjälp och i förtröstan på Guds nåd leva i enlighet med dessa löften. Må Gud, som har börjat ett gott verk i er, fullfölja det, så att Guds goda vilja sker, i Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Bekänn nu tillsammans med oss vår heliga kristna tro. Gud, allsmäktige Fader, skapare av himmel och jord. Guds enfödde son, född av Fadern före all tid, Gud av Gud, ljus av ljus, sann Gud av sann Gud, född och icke skapad, av samma väsen som Fadern, på honom genom vilken allting är skapat, som för oss människor och för vår salighets skull har stigit ned från himmelen och tagit mandom genom den helige Ande av jungfrun Maria och blivit människa, som och har blivit för oss korsfäst under Pontius Pilatus, lidit och blivit begraven, som på tredje dagen har uppstått efter skrifterna och stigit upp till himmelen
och sitter på Faderns högra sida, därifrån igenkommande i härlighet till att döma levande och döda, på vilkens rike icke skall vara någon ände. Och på den helige Ande, Herren och livgivaren, som utgår av Fadern och Sonen, på honom som tillika med Fadern och Sonen tillbedes och äras, och som har talat genom profeterna, och på en enda helig, allmännelig och apostolisk kyrka. Jag bekänner ett enda dop till syndernas förlåtelse och förväntar det dödas uppståndelse och den tillkommande världens liv. Amen. I Guds, den treeniges namn, på hans uppdrag och i hans församlingsgemenskap viger vi Erik Eckerdal och Marika Markowitz till biskopar. Låt oss åkalla Gud och bedja. Gud, vi tackar dig som i din stora kärlek till oss människor sände din son Jesus Kristus som frälsare, våra själars herde och överste präst. För vår salighets skull blev han lydig in till döden på korset. Därför har du upphöjt honom över allt annat. Han samlar i världen ett folk som tjänar dig
för att ditt namn ska hållas heligt och din vilja ske. Du utser bland oss tjänare åt ditt evangelium för att människor ska komma till tro, kyrkan förnyas och skapelsen återupprättas. Av dig tar vi emot dem som nu vigs till biskopar. Herre, kom till Erik Eckerdal med din heliga ande och ta honom i din tjänst som biskop i din kyrka. Herre, kom till Marika Markovits med din heliga ande och ta henne i din tjänst som biskop i din kyrka. Gud, vi ber dig, ge dessa dina biskopar uthållighet i evangeliets tjänst, trohet och klokhet i omsorgen om ditt folk, genom den frimodighet och kraft, det tålamod de behöver, och håll dem alltid nära dig. Låt dem fördjupas i tron, hoppet och kärleken genom Jesus Kristus, vår Herre, som med dig och den heliga anden lever och verkar i en gudom från evighet till evighet. Amen.
Genom bön och handpåläggning i Guds namn har Erik Eckerdal och Marika Markovits vigts till biskopar. Ta emot dem som Kristi sändebud. Och vi hälsar de nyvigda biskoparna med jubel och applåder. Ära vare Fadern och Sonen och den heliga Anden, så som det var av begynnelsen, nu är och skall vara, från evighet till evighet. Amen. Förra söndagen samlades här i Uppsala domkyrka in kollekt till arbetet bland flyktingar och asylsökande i Uppsala pastorat. 7047 kronor. Och på 13-dagen till akt Svenska kyrkan 7895 kronor. Dagens kollekt går till Uppsala stadsmission. Den kan man ge i hovar här i kyrkan eller man kan swisha som står i agendorna. Och dessutom står på skärmen för den som följer detta strömmat. Efter gudstjänsten finns det till kyrkkaffe i katedralkaféet. Då går man rakt ut och till höger. Och efter gudstjänsten finns det också en visning på Svenska av kyrkan som börjar i vapenhuset 12.30. Och efterföljs av en visning i skattkammaren som börjar 13.45. Låt oss nu be vår förbön. Jopmel, don guhtile skivnadusa, ja jälma aja. Gietep ednamis, mav midji vaddi. Oppa dami jav, skivnadusat varjalit. Ja väraldav habmit, ufsun, ja ovdos vastadusain. Anu diptuista rafiev, ja rekte vodkav gaikada. Herre, hör vår bön. Gud, du som älskar alla människor, vi ber för vårt kungahus, riksdag och regering, för Sametinget och sanningskommissionens arbete och för sanningskommissionen för
tornedalingar, kväner och lantalaiset. Ge vishet till dem med makt att göra vårt samhälle öppet och rättvist. Ge oss nåden att tillsammans med alla av god vilja bidra till att ge världen liv. Herre, hör vår bön. Gud, du som är en källa till glädje och livsmod. Vi ber för Svenska kyrkans biskopar och stift, för Marika Markovits och Erik Eckerdal. Vi ber för kyrkans diakonala arbete och för ekumenisk och interreligiös samverkan. Vi ber om hjälp att följa vår kallelse och kraft att leva i tro. Herre, hör vår bön. Guð, þú sem gefur kirkjunni líf vegna heimsins, við þökkum þér fyrir þau sem farið hafa á undan okkur. Við biðjum fyrir börnum og ungu fólki. Við biðjum þess að við megum sjá vilja þinn og hugrekki og áræðni til að fylgja þér út á djúpið. Drottinn, heyr vora bæn. Så tackar vi dig Gud för de barn som döpts i vår församling, nämligen Ted Valentin, Lennox Leon, Hanna Matilda samt Harry Alexander. Bevara och välsigna dem nu och alltid. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden tagits ifrån oss, nämligen Maria Elisabeth Andersson i en ålder av 102 år, Lars Gudmund Danielsson, 80 år, Leif Göran Christer Johansson, 76 år, Börje Erik Lade, 78 år, Margit Charlotta Larsson, 98 år, Sigurd Magnus Emanuel Magnusson, 94 år, Evi Maria Nilsson, 95 år, Maria Camilla Matilda Nilsson, 27 år, Gregori Alexander Pettersson i en ålder av 74 år. Herre, låt dem vila i frid och låt ditt eviga ljus lysa för dem. För dem som sörjer sina kära, de som har lämnats ensamma i saknad och längtan, kom till dem med tröst och styrka, med närhet och värme. Om allt detta ber vi i vår Herres Jesu Kristi namn. Amen.
era hjärtan till Gud. Låt oss tacka Gud, vår Herre. Ja, sannerligen, du ensam är värd vårt lov. Allsmäktige Fader, helige Gud, dig vill vi prisa och välsigna. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Du sände Jesus Kristus, den strålande morgonstjärnan, för att uppenbara din härlighet. Hans ljus lyser över hela jorden, och den som följer honom har livets ljus. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaren prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Gud som bär och uppfyller universum. Lovad är du som i Jesu Kristi liv, död och uppståndelse uppenbarar kärlekens djupaste hemlighet. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Gud, kom med din ande och gör oss delaktiga i din kärleks hemlighet. Förvandla oss genom din andes kraft så att vi i våra liv förverkligar din kärlek och bereder väg för ditt rike bland oss. Din är all ära och härlighet, nu och i evighet. Amen. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss.
och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran, i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är en delaktighet av Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Välkomna. Sacrum bonfim.
Vi har tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Lord, our God, we praise and glorify you for your Son being born in the world and becoming human like us. We thank you for his presence in communion and for him being with us in all our lives. Help us reflect his love in the world. Amen. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Gud skapar världen och vill att vi ska leva. Gud älskar världen och fyller oss med kärlek. Gud förnyar världen och ger oss en framtid och ett hopp.